Johan Brunström är en av de svenska Davis Cup-spelarna som ska möta Danmark, och vi har pratat om det veckan. Det är inget obekant lag du möter. Nej, det är det inte. Vi känner ju hela laget, och både Fredrik och Thomas känner mig inte lika bra, men jag har sett han spela och mött han faktiskt tidigare också. Och jag och Fredrik har ju, ja, vi spelar mycket dubbel ihop, vi är bra kompisar, vi pratar hela tiden, så ja, vi vet det mesta om varandra. Är det svårt när det blir så kompisaktigt att gå in och tända till i en match, eller vad tror du? Att tända till blir det inte. Det är Davis Cup-match, och det blir det absolut inte. Men det är klart, alltså, det är en speciell match blir det. Men det kommer bli otroligt kul, och vi kommer inte ha några problem att sätta vänskapen åt sidan för några timmar. Du, det som är speciellt är också, du har varit med några Davis Cup-match nu, men det är faktiskt första på hemmaplan även för dig. Det har pratats om att debutanter hit och dit, och nu blir det Elias Ymer som får debutera i singeln. Men för dig är det en lite ny situation ändå. Mm. Ja, det blir det. Det blir en ny erfarenhet, och det blir väldigt kul att få ha publiken med sig för en gångs skull på Davis Cup. Så jag menar, vi har ju spelat på hemmaplan inför stor publik som i finalerna i Båstad och i Stockholm, och det blir något liknande. Så jag har ju varit i den situationen i alla fall, men som du sagt, Davis Cup är annorlunda, men det blir kul. Har du tänkt något särskilt på det, vad som kan bli annorlunda, eller att det blir mer folk att känna igen på läktaren, eller vad har du förväntningar? Nej, det blir väl mer, klart det blir en bättre stämning såklart på Davis Cup oftast, men då har man också laget som ropar på en, och förhoppningsvis så kommer lite hejaramser också som kommer från kompisar och hejaklack, så det blir väl annorlunda.